Nu är klockan 20.30 och då skulle vi släcka våra lampor, var det tänkt. Nu får vi se om den här lampan slocknar eller var man kommer att släcka i stan. Det var nästan på minuten så släcktes den här lampan och den lyser bara lite grann svagt. Nu ska det vara släckt i 15 minuter har de skrivit. Och det är ju ganska kul att få det här på bild. Det är bäst jag sätter på kameran igen så jag får vara med när ljuset återvänder till gatlampan. Kan vi ha det så här svart på nätterna emellan husen här? Nej, det tycker jag inte att vi ska ha. Men däremot kanske man skulle fundera på att jobba fram ledlampor som inte drar lika mycket ström. Vi har gult ljus här i stan och det är ju billigare än vanliga kvicksilverlampor. Det är väl cirka hälften utav energiförbrukningen. Men med ledlampor så kan man komma ner till kanske en tiondel. Var det ljus och det blev ljus, var det någon som sa i historien. Nu får vi se om lampan tänder sig. Det här är ju lika spännande som att vänta på tomten. Titta, nu kommer ljuset tillbaka. Sakta blir lampan starkare. Det var ju ett skådespel tycker jag. Faktiskt. Lika roligt som när tomten kom. Ja, nu kan vi väl anse att lampan lyser med full styrka. Hoppas ingen gick och bröt benen i det här mörkret.